Alors, den här, en aquarium, fjäder. Den gör inte mycket, men den gör lite. Ser ni? Den flexar lite, vilket gör att man sopar ofta till en china ganska hårt. Man har den så här, du har den upp och ner, du har den lite tight, vilket gör att de ofta går sönder. Men den här symbolfjädern som aquarien har gör att när man slår så gungar det med lite. Det gör att kärnan håller mycket, mycket bättre. Och den, du får en lite bättre klang i den faktiskt också. Den här funkar dessutom väldigt bra på digitala symboler. För där har du en känsla som är ganska stum. Sätter du en sån här alltså på Roland, Rolands pad CU12 till exempel, eller CU8 eller något, så gungar det lite bättre när du spelar, vilket gör att det blir lite mer normal symbolfeeling när du slår. Så till China-symboler framförallt och till digitala symboler. Det var allt jag ville. Hej!